Drag and drop. Jag vill inte drag and droppa. Doubler. Hello. Hello. Vad fan är detta? Nu håller jag på att reda ut hur fan man kopplar midit. Ingen berättar hur man använder det här programmet. Set up doubler med Logic. Ja, men Logic har jag inte. Kolla här nu. Nu sätter jag den på inspelning och säger så här. Allt jag gör där spelas in här. Så när jag spelar upp den igen, då kommer det där, eller hur? Men nu vill jag spela in det där. Kommer det något? Ingenting alls. Hallå. Hallå, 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 hallå. Ja. Hallå. Oj. Oj! Max! Okej. Jag vet inte hur jag gjorde. Mm.